Och är du redo för en Mafia 3-recension? Eller vi? Indirekt kan man väl säga. Ja. Indirekt, sådär. Vi kan väl försöka hjälpas åt här. Ja, du kan gärna ställa lite mer frågor så jag kan svara på det. Ja, det är lite så. Nu är vi på andra stället här. Liksom. Förra veckan så var det du som drog massa... Säg nu vad du tycker om det här. Nu är det banne mig min tur. Är det inte. I alla fall, Mafia 3 släpptes för ett tag sedan. Jag tror det var förra veckan, om jag inte missat fel. Ja. Jag hade ju, har ju sett fram emot det här jättemycket. Nu var det så olyckligtvis att det var du som fick det. För jag har inte så mycket tid. Ja, det var rätt bra. Ja, det var rätt bra. För du har ju bättre dator. Så är det bara. Vi, kan inte, det kan man vi inte, fick PC-versionen i alla fall. Ja, trevligt. De hade lite problem med det eftersom de var låst till 30 fps från första början. Just det, det var där. Ja. Du tror du till och med mig en, lade ner en video på det här. Ja. Och jämförde. Det var ju en djurisk skillnad. Mm. Men de rättade till det felet rätt så snabbt. Ja, tack. Ja, tack. Ja. Och upp till, vad var det, 60? Ja, du har 60 eller Unlimited. Oh. Ja. Och du kör på? Nej, jag kör på 60. Kör, på 60. Kör man det på Unlimited så har du bra dator så kan det flyga iväg och då börjar det bli lite screen tearing och så vidare. Ja, okej. Okay. Så det blir inte så bra. Det blir inte så bra. Nej. Okay. Så 60 fps. Ja. Och det får betyg. Alltså, och betyget är det. 60. Ja, bra. Så de löste det problemet. Trevligt. Så då, nu har du ett komplett spel i alla fall att kunna spela. Ja. Ja. Var börjar vi någonstans? Ja, vi kan väl dra lite sån här bakgrundsgrundläggande information. Det tycker jag. Det utspelar sig i en fiktionell, om det heter så, version av New Orleans. Okej. Okay. Som de kallar New Bordeaux. Mm. Du spelar som en karaktär som heter Lincoln Clay. Mm. Han är en gammal Vietnam-veteran. Okay. Och han blir då lurad och bedragen av den italienska maffian. Mm-hmm. Och du ska ju självklart hämnas. Du går ju... Jag det här. Hämnas. Ja, bra. Du går ju... Bananas. Ja. De har ju fokuserat helt och hållet på story. Och det är bra. Storyline. Mm. Det finns inte jättemycket utanför storyn att hämta. Okay. Inte ja, det finns ju sidouppdrag. Du behöver inte göra dem. Ah, okay. Mm. Vilket man kan tycka att ja, men det ska ju generera mig lite grann. Men du behöver inte göra det. Det jag märkte det var att alla sidouppdragen som finns blir enformiga. Okay. Det blir samma sak som det är mycket kriminalitet så du ska köra och hämta Maja till exempel. Mm. Det är inte en tjej utan det är en drog. Ja. Marijuana. Okay. Du ska köra och sno båten som är lastad av Maja. Ja. Mm. Och så ska du köra den till då den docken du ska till. Ja, okay. Den platsen. Och så, till punkt A till punkt B. Ja, och så in med den i trucken och så punkt A till punkt B. Ja. Ja, det. Och sen är det, och sen är det samma uppdrag av allihopa just där. Så side missions är ingenting att... vad vinner man på att köra side missions? Finns det något speciellt? Alltså, du vinner ju pengar. Ah, okay. Och så uppgraderar du just din affiliation med just till exempel dom. The science eller vad. Så du, ja, du får mer rykte med den här. Ja, du går upp och det blir bättre och bättre. Och du låser upp uppgraderingar som gör att du kan tillkalla någon som hämtar dina pengar och lägger in dem på banken. Så att, okay. För när du dör så förlorar du en viss andel av dina pengar. Så att, ja, men du kan du bara tillkalla den här så kommer de hämta upp pengarna och sen är de inne. Så du får uppgraderingar, men du behöver inte de här uppgraderingarna för att klara spelet. Okej. Okay. Men hur många uppgraderingar finns det? Är det jättemånga? Det är uppgraderingar per vem då den här underbossen är. Liksom. Okej. Okay. Ja, så får du olika på olika. Okay. Där är en hel del. Men det känns lite onödigt att gå igenom alla de här sidouppdragen för att bli då få bättre reputation, men de löser upp fler uppgraderingar när du inte behöver dem. Okej. Okay. Det är bara typ mer det underlättar, men det är ingenting som är nödvändigt så att säga. Nej, precis. Okej. Okay. Mm. De har ju gjort en sån grej där musiken är bra. Musiken är bra. Ja. Är det typ jag såg väl i den här trailern hade väl inte Snoop Dogg som gjorde i alla fall. Men vad är det för musik? De har alltid kört det här. 60-tals. Ja, precis. Mm. De kör 60-talsmusik. Vilket är passande. Ja, jag tycker det är så nimt. Ja, det är ju inget mer än passande. De gör även i radiokanalen så berättar de något, till exempel om du har varit... Nu vill jag, inga spoilers, men du har varit och gjort ett uppdrag. Gjort en sak där.
så nämner de det på radion sen. Alltså, vad är det, kaos här och det har ja, hänt. Ja, det här har hänt och har hänt. Vi letar efter den här mannen eller någonting. Jag känner igen det där. Jag har spelat ett annat spel som också varit så. Men det, jag tycker det är jätteroligt för det förstärker naturligtvis själva spelupplevelsen. Ja. Tycker. Men själva storyläget, alltså vad tycker du om själva storyn? Är den, håller den? Ja, jag är ju nästan klar, kan man väl säga. Jag stundtals känns det som. För min del. Nu pratar jag ju bara väldigt personligt, men stundtals så håller den och man blir liksom, oh ja, nu jävlar. Nu du jävlar. Nu har du satt dig i sista pärla, ja. Och det blir, man får liksom så här, ibland så känns det som, okej, den karaktären nu jag kopplar lite med han eller hon eller, man läser ju av karaktärerna samtidigt som man spelar. Ibland tappar det, varför vet jag inte, jag kan inte riktigt sätta tummen på. Men stundtals, väldigt mycket stundtals så säger det är bra. Det levererar liksom. Jag tycker det levererar i alla fall. Det utspelar sig i en öppen värld. Liknande, man måste efterlikna med GTA. Ja, det får man göra. Yeah. Utspelar sig en öppen värld, men det är inte riktigt hur ska jag förklara detta? Det är inte riktigt lönt att använda sig utav den öppna världen. Utan du använder den öppna världen när du ska ta dig genom storyn. Okej. Okay. Så du är överallt i storyn på den öppna världen. Men du behöver egentligen inte använda dig av den om du inte ska göra sidouppdrag. Aha, okej. Okay. Så det är inte riktigt så du cruisar runt och så kör du ner där och fan vad ballet där och sånt. Nej. Okej. Okay. Så du tar dig till punkt A till punkt B. Ja, okej. Okay. Yeah. och där är liksom ingen sån här fast transport, ingenting, utan du får köra. Okej, okay, men det känns lite slentriant det här med i så fall. Men så samtidigt, det är ju hur mycket, hur pass bra de har gjort storyn också. Jag vet inte alls, jag har inte spelat. Men storyn är bra i alla fall, den håller. Tycker du? Stundtals. Yeah. Men det är inte röskade spelleriet och som fallerar där. Nej, det tycker jag är bra. Det är bra. Ja, det tycker jag faktiskt de har... Det har de fått in riktigt bra. I dagens läge tycker jag det är AO med röskade spelare. För jag har spelat så många där de är så taffiga. Ja, men de har riktigt bra voice acting, det måste jag säga. Men det känns... De tappar lite i det här att det finns inte mycket att göra utöver det du ska göra. Okej. Okay. Hur är det med till exempel som har kört i Mafia 1 och Mafia 2 och så här? Hur är det att ta över... Nej, nu tänker jag på Gudfaren kanske. Jag vet inte. Man tar väl över? Nej, man gör inte alls det. Ja, du tar över, om du är detta du tänker på, så tar du ju över andras businesses. Ja, precis. Ja. Mm. Då tar du dig in och så ska du då göra skada på dem. Du ska sno pengar, du ska döda hit och dit, du ska sno detta och... Ja. Ditt och datten, göra en total damage av $30,000 och sen när du har gjort det så framkallas då, eller vad man säger, då kommer den här... Kaput. Bossen, eller vad man säger. Ta ut bossen, bam, bam, bam. Sen ringer du och säger it's good to go. Ja, yeah. Send in your guys. Okay. Sen tar du över den och då får du en högre income. Ja, okej. Okay. Yeah. Så det är ju ganska likt. Så det finns ju att göra. Ja, det är ju det, men det finns ju ingen anledning till det. För du klarar fortfarande spelet utan att ha gjort det. Aha, okay. Det är mer så achievement, trophy hunting. Det blir det. Yeah. I början tyckte det var jättebra. Och alla side missions så här, dittan och lattan, skitroligt så här. Ska vi döda han och så kan jag snika där och så kan jag göra det där och så här. Sen blev det samma sak. Det blev för slentriant. Det händer inte mycket. Tyvärr har de ju det att det blir samma upprepa samma grejer hela tiden när man ska göra just över och det är det hade varit en annan sak om du hade kunnat göra de här sidouppdragen med en fast travel. Åka dit där snabbt, teleporteras. Det kan du inte. Du måste köra i ungefär kanske 3-5 minuter till den platsen. Gå in. Du kan klara hela det, till exempel missionet. Och bara gå in, döda bossen. Klara sidouppdraget. Gå ut, ta bilen, kör tillbaka igen till punkt B. Färdig. Men du kör mer än vad du faktiskt har uppdraget? Du kan göra det. Sen kan du gå in och göra mig hemma också. Och bara skjuta med din köttkan. Vad du nu vill göra. Men det här upprepas ju hela tiden. Det blir väldigt mycket att åka fram och tillbaka. Händer inte mycket däremellan. Och det var som det inleddes med att akta dig för polisen. Du vet hur det var, man måste hålla hastigheten. Ja, du vet, så här. Ja. Men jag har ju testat att blåsa förbi i så här, 80 miles per hour. Ja. Vroom, så, rödljus, alltihopa. Det var tre poliser som stod där. Så att han hade donuts. Ingenting. Det händer ingenting. Jag har kört in i en polis. Det kan ha varit en bugg, men jag har kört in i en polis. Ingenting hände. Han sa det kan inte. Nej, jag vet inte. Det känns... Rent grafiskt. Hur tänker vi där? Miljö och grafiskt? Rent grafiskt så...
känns bra ibland. Mm. Det känns okej, okay, här. Det här var snyggt. Men det är inte mycket som talar för att det här är wow. Men om man tänker liksom typ vattendroppar på jackan och lite sånt här. Jag har inte riktigt varit med om regn nu. Okay. Men jag har ju hoppat i vattnet. Ja. Och då blir du liksom blöt. Mm. Det blir så drenched liksom. Men så torkar du på 2 sekunder? Nej, jag försökte kolla koll på liksom när torkar det. Mm. Men jag la aldrig märke till det. Det kan ha varit när det blir en ny cutscene och sen så torkar det efter det liksom. Så där är vissa, det är som sagt, det är vissa grejer, men rent grafiskt så känns det emellanåt lite föråldrat. Okej. Okay. Men hur känns stadsdelarna? För det är ändå någonting som är lite i miljö tänket, alltså, inte tänket, men det förstår man. Hur känns de varierande, eller är det samma mög alltihopa? Jag vet inte. Det är svårt att säga också. Det är antingen det känns som att det är stad, eller så är det ute i ett swamp, eller så är det kanske bara ett hus lite utanför. Okej, okay, så det är ingen, för de hade ju en trailer där de gick igenom just de olika delarna i själva stadsdelarna. Mm. Där det skulle vara väldigt specifikt, och så här var de här och så var det här och så var det här. Ja, men det är ju lite high class, att, lite slum. Ja, men de har hand om detta, de har hand om detta. Mm. Men du märker inte det jättemycket. Du märker inte så pass tydligt. Nej. Att du har tagit från en stadsdel till en annan. Nej, det var lite som att jag körde förbi ett ställe och då stod där you're driving through bla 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 någon territory. Mm. Mm-hmm. Jag händer ingenting. Där händer inte mycket när du kör. Okej. Okay. Nej. Och jag måste säga att det är superlätt att klara uppdrag. Tycker jag. Ja, okej. Okay. Jag kör på det svåraste. Mm. Jag tycker det är superlätt att klara uppdrag. Okej. Okay. Yeah. Ja. För de har gjort så här att du kan koppla in dig i olika boxar, sätta in ett chip, och sen så läser du ändå av, och sen så trycker du då på, som jag spelar på PC, trycker du V, och så får du någon form av Eagle Vision. Ja, någon vision. Och så ser du fienden igenom väggen. Mm. What? Markeras de då också? Nej. Okej. Okay. Mm. Markeras inte, men du kan spamma den här knappen hur mycket du vill. Jaha. Mm. Okej, okay, high 2. Okej, okay, spring fram. Silent takedown. Silent takedown. Så springer du vidare. Ja, där är en. Han vänder sig om. Tar vi händelse. Mm. Händer inte jättemycket. Okej. Okay. Nej. Och du kan även smyga där förbi alltihopa och sen bara ta bussen eller dit där du ska och färdig. Ja, så det är lite för lätt om man. Ja. Nej, ingen... alltså det är roligt spel. Ja. Förstår du? Ta inte fel. Nej. Det är roligt spel, men kan stundtal kännas väldigt lätt. Mm. Ibland. Att man bara springer igenom det typ på något vis då. Mm, ja, men det är storyn och hela voice acting och djupet. Alltså det var du punkt A till B genom hela spelet, så undrar du liksom hur fan ska detta gå? Jaha, okej. Okay. Ja, men det är en väldigt bra attribut, måste jag säga, att de sätter den spänningen. Ja. Yeah. Måste jag säga. Det var någonting jag skulle säga nu. Jo, vapenarsenal. Hur, Du kan ju tillkalla en bil där du kan köpa. Och då, som vi sa innan, får du då bättre reputation med dem där eller dem där, så låser du då upp, eller om du gör henne en tjänst, så låser du upp ett vapen där och du kan låsa upp vapen och vapen och vapen. Mm. Och sen kan du då equippa de här och sen är du färdig. Okay. Och där är väl kanske en, kanske en 6 stycken snipers, 4 stycken shotguns, 8 stycken assault rifles. Mm. Ja. Ja, men det är rätt så stort. Jag är ju mest ute efter Tommy Gun. Jag misstänkte dig också. Ja. Men jag bara undrar om det var mig. Huvudstoryn tycker jag är djup. Jag tycker grafiken fallerar lite ibland. Ibland blir det enformigt. Speciellt om du gör sidouppdragen. Vilket du kan göra. Mm. Det är inga problem med det. Lite buggigt ibland. Det händer vissa grejer, typ som någon sån här, vad heter det? Trashbin. Mm. Ja. Fastnar i din huvud. Eller en stoppskylt som åker in under hjulet som bara snurrar med dig. Och så har hänt massa konstiga grejer. Yeah. Röstskådespeleriet är bra. Röstskådespeleriet är bra. Musiken är bra. Miljöerna känns ju ändå helt okej, okay, liksom. Dialogen är, som sagt, voice acting är, det tycker jag är jättebra. Mm. De har ju lyckats sätta alla präglar på karaktärerna jättebra. Mm. Som sagt, grafiken känns enformigt. Lite tekniska svårigheter känns det som ibland. Sidouppdragen. Och det här med en fast travel-funktion. Det är minus. Okej. Okay. Ja. Mm. Nu vill jag ha ett betyg på det här. Jag känner att du har ju ändå dragit igenom det hela Mafia 3 här. Yeah. Utan att avslöja för mycket. Jag måste ju säga, på grund av hela den här storyn. Och att du fastnar. Mm. Du fastnar i det du vill äta mer.
allting känns bra. Det känns som du tittar lite på en film eller en serie ibland. Mm. Mm. Och du vill veta slutet. Man vet vad de har lagt krutet. Och sidosätt sidouppdragen som är skit. Mm. Så får det här ett högt betyg, för det är ett bra spel. Okay. Mm. Det är ett bra spel. Jag skulle vilja ge det här 7,5. Ändå helt bra. Då är det ett bra spel, man ord. Ja. Som farmor kan mycket väl med gott samvete lägga ner sina surt förvärvade pensionspengar på. Absolut. Gillar du Mafia 2, köp Mafia 3.